moduler i Canvas kan bli ganska långa och röriga, speciellt om man lägger ett objekt per rad. Det kan bli ganska betungande att hitta för studenterna. Jag föreslår därför att du istället tittar på sidor. Canvas-sidor är perfekta för att samla olika typer av material som ändå hör ihop. Förutom att en sida kan ha en väldigt läsbar text genom att man bygger upp den med de förformaterade rubrikerna som finns att välja, så kan den ju också innehålla länkar, och den kan också innehålla inbäddade filmer. Inbäddade filmer innebär att man visar filmerna så att de ser ut som om de ligger på sidan och att man kan klicka på dem direkt. Och det går att göra både via skolans eget YouTube, hkrplay.hkr.se, men det går också via till exempel YouTube. Och när det gäller att till exempel bädda in en film, så är det ju den här speciella koden man vill få tag i och kopiera. Och sen när man går in till Canvas-sidan så tar man infoga, bädda in och klistrar in den där koden. Och det är liksom grundprincipen för hur det fungerar. Där kan jag också skriva någonting om filmen under till. Jag kan se till att ha snygga rubriker så att det blir mer lättläst. Och sen så kan jag också länka till andra saker som är inom kursen. Till exempel att jag vill att de ska kunna nå ett diskussionsforum. Och då tar jag infoga kurslänk och letar upp den diskussionen som jag vill att de ska kunna nå från den sidan. Likadant så har jag en inlämningsuppgift. Och det är likadant där. Jag infogar länken till kurslänk och letar upp den uppgift som jag vill länka till inom kursen. Och som jag sa innan så går det ju också bra att länka till någonting externt. Och där tar jag och fixar rubriken där bara. Och sen så markerar jag det jag ska länka till, och sen så har jag kopierat länken och klistrar in den under extern länk. Bara lite så att du ser vad som går att göra. Att sidor är någonting där du kan samla mycket information, vilket är jättebra.